Okej, då är det ytterligare ett matchracing-race här mellan 364 och 344. Vi har två jokrar på banan. Det är 1:20 kvar till start och de är ganska långt bort nu från startlinjen. En minut! Tjuvstart. Jag kan börja köra när det är 3 minuter kvar. Precis. Ja, här har vi två jockeybåtar som ser till att livet blir ganska hårt för Joseba, tror jag. Intressant att 29er inte liksom hänger. Och det är nog väldigt stört där också för dem nu. Jag vet inte riktigt, men får vi se den i möts. Ni kan vara beredda att ta den andra om den är före sen. Lite mer tryck så att man kan gå ut i trappet. Då blir det lite annorlunda.